ska se. Ja, alltså, vi ska se. Vad ska vi göra? Så eller vadå? Precis. Du är Peter, så du på höger sida. Det här är alla som ska se om du ska till där. Nu går han färgat gå. Jag har kämpat. Det är sitt kort för någon. Nej. Vi är också en visit på posten. Sakens skull.